Krokanal. Jag pratade lite grann om urea igår. Och urea är ju då en ingrediens i AdBlue. Det där hittade vi på en fläkt helt enkelt och blev tok. Det var flera stycken som hörde av sig igår. Folk som jag aldrig har sett kommentera, så det var ju roligt. En del skrev till mig direkt på mejlen istället för att kommentera på filmerna på YouTube. Och det skitsamma. Jag tycker man kan ju försöka hålla diskussionen där kanske. Urea är ju då när man blandar ammoniak med koldioxid. Och när de där reagerar så får man fram en smältprodukt. En smältgegga som man blandar med vatten. Och det är det som är AdBlue. Jag sa halvt om halvt felaktigt att AdBlue kommer från Ryssland. Ja, stämmer till viss del, för att det är så här. Det största producentlandet av produktionslandet av AdBlue, det är Italien. Men för att kunna tillverka AdBlue så måste du ha naturgas. Eller måste och måste, men du bör ha en värmekälla och du bör ha en energikälla för att kunna sätta igång produktionen. Naturgas innehåller ju naturligt koldioxid. Så det är jätteenkelt att blanda ner i ammoniakan. Och ja, ammoniak är ju ganska dyrt i sig. Det är ju restprodukt i urin. Och urinen tas ju inte bara pang-tjong, utan det är någonting du måste få ifrån slaktavfall, va? Från dödade djur så tar man ju urinen och tömmer ur. Sen fraktas det där ner till Italien. Och Italien tar ju sin naturgas ifrån Ryssland. Och det är ju inte så att det är sanktionerna som har gjort att det är ju till viss del. Men om man ska säga så här då. Det var riktigt jävla i klartext, för en del människor begriper inte annars. Det är inte sanktionerna i sig som har gjort att AdBlue fattas. Utan det är PK-maffian som har beslutat att dels så ska vi dra ner på den icke-miljövänliga produktionen. Och det är naturgas. Fram tills EU ändrade reglerna för att gynna sig själv. För att när Tyskland fick igenom att kärnkraft, eller när Frankrike fick igenom att kärnkraft skulle vara grönt, då ville Tyskland ha naturgas. Och innan det så drog Italien ner på andelen AdBlue-tillverkning, urea. Sen kom det mycket lägligt först en väpnad konflikt i Ukraina, mellan Ryssland och Ukraina, som fortfarande pågår. Och den historien tänker inte jag dra upp alls just nu, för det är inte den som är intressant, utan det som är intressant är hur vissa makter i våra kära små EU-länder här försöker skylla allting på herr Putin. Och Putin tänker inte jag diskutera så jävla mycket om. Tänker bara säga att utan Putins industri som han har i Ryssland så får vi i västvärlden väldigt svårt att överleva i våra samhällen som vi har byggt upp. Vi behöver inte ha själva Putin. Men däremot så behöver vi ha det ryska samhället. I och med att de är en del av en världsmarknad som även
handlar med Kina och Egypten. Och då tänker vän av ordning, vad i helvete hade Egypten med det här att göra? Jo, det här är helt enkelt. När WHO ändrade sina förutsättningar för att räkna vilket land som producerar mest spannmål för att flytta fokus ifrån Ryssland, så ansåg de att, åh nej men fan, vi tar Kina. Ja visst, men nu är det ju så att jag anser inte att ris är ett spannmål. Du sätter inte ett frö ut i jorden. Du sätter en hel växt. Och det kan man väl ha lite skilda åsikter om. Men Kina producerar inte spannmål på det sättet som vi gör i västvärlden, med stora maskiner och såmaskiner och liknande. Utan ja, de har rissättningsmaskiner och de har risplockningsmaskiner. Men det är en jävla skillnad på dem. Och börna runt in John Deere på en åkerplätt. Till exempel. Kraxpäll igång. Och då kommer vi till frågan om det här med Egypten. Jo, det är nämligen så här att cirka 67% av världens samlade produktion av spannmål kommer ifrån, gemensamt ifrån Ryssland och Ukraina. Bältet som ligger i den östra, sydöstra delen av Ukraina, det är samma jord som du hittar i den östra delen av Ryssland. Och det är brunjord. Riktigt, riktigt fin åkerjord. Det produceras något fruktansvärt med spannmål på det. Och det är EU helt beroende av. Hela Europa är beroende av det. Även vi här i Sverige ska ni veta. Väldigt mycket. Sverige kommer inte förrän på 10:e plats tror jag. 7:e eller 10:e plats. Eller om det var... Ja, skitsamma. Vi ligger långt ner på listan. Då. För vi producerar inte mycket. Och sen så är det så här att i Egypten, där har under nu 60 år, om det inte till och med 70 år, så har regeringarna i Egypten subventionerat. Alltså sänker kostnaden för folket, skänker tillbaka. spannmål. Rättare sagt så gör de bröd och skänker ut till sin befolkning för att landet ska ha en överlevande befolkning. Man skulle kunna jämföra det med det som svenska regeringarna har gjort när det gäller poliovaccin eller D-droppar och liknande för att få sin befolkning att överleva. Det är samma sak.